Ett leende börjar sprida sig på myspublikens läppar. Det är väl förtjänt. Läkemedelsföretagen börjar lämna covidiotin. Det är onsdag den 27 januari 2021 och då mina vänner, då är det dags för onsdagsmyset. Ja, det är som vi alltid säger. Det är med dramatiken tidigare helt enkelt och nu kan man väl säga så här, nu är det rejält med dramatik faktiskt och det är på alla fronter. För det är så det måste gå till när man ska hantera en global företeelse som den moderna djupa staten. Och därför är det här koordinerat mellan de parter som vill göra sig av med den här cancersvulsten på sina samhällskroppar. Det är inte riktigt så att säga situationen i Sverige av förklarliga skäl, vilket också så jag säger, framgår om man läser det kontextuella i de här sammanhangen eller korstabuleringen då som vi brukar säga mellan de här olika perspektiven i sekvenser. Och eh, ja, vi börjar väl någonstans som vanligt men vi, först ska vi tacka för ert deltagande och ni blir bara bättre för varenda dag, varje per timme. Och eh, nu är det enorm skillnad. Det är en enorm uppslutning och ni är numera skickliga på det här. Resten av jordens befolkning har inte riktigt förstått att informationshanteringen i det moderna kriget är då ganska viktig alltså. Det har inte riktigt fått det gehör det borde få än. Men, men det kommer i alla fall. Ingen fara med det. Men som sagt, tack för att ni stödjer kanalen och att ni ber era vänner prenumerera. Tack för era bidrag på Swish och Patreon och eh, tack för att ni fördjupar er och titta gärna på Telegram också där ni har uppdateringar hela tiden precis vad som händer och det finns en rad olika funktioner i det där som går att använda för att, så att säga, spara tid och sortera bort en massa andra informationer som man inte behöver ta till sig just vid det, i det man håller på med. Då, så att säga. Och eh, ja, i eh, Washington då, eller District of Colombia ska vi väl säga, så är det, ja, det är rena parodin helt enkelt och det finns väl indicier på att allt inte är som det har förespeglats vara. Helt enkelt, så kan man säga. Och de här indicierna de blir så att säga bara allt mer Ja, ska vi säga Paradoxal eller löjeväckande? Jag vet inte hur man väljer att benämna det där riktigt. Men i alla fall, det blir allt mer uppenbart i vårt fall att det här är ju rent teater. Helt uppenbart är det på det viset. Och eh, det kommer fram saker hela tiden i det här. Och någon, så att säga, dubbel majoritet, eller kommer man inte att kvalificerad majoritet i alla fall, kommer man inte få dem med 67 procent i senaten. Det finns liksom ingen stor möjlighet för det. Och tanken bakom det var väl då, eller så att den uppgivna tanken bakom det var ju då att Donald Trump inte skulle ha någon så att säga, möjlig framtid inom politiken på det viset. Men det finns som sagt en rad olika sätt att hantera det här på. Men till syvende och sist kommer det här att landa vid en någonting som militären måste ta ställning till som så att säga har till uppgift att upprätthålla konstitutionen och skydda befolkningen. Men det har vi sagt så många gånger nu så det tror jag faktiskt att den här publiken som ni är, den är glasklar på det här. Det var ju så sagt tråkig historia för många när en mystisk grupp tog ansvaret för att ha skjutit på då Riyadh, Saudiarabiens Saudi huvudstad. -error. Men eh, ja, det är ganska uppenbart att eh, det är, handlar om att exponera den djupa staten Iran nu och det måste man göra. För Iran är allt sedan Mossaddeks dagar ja, 1953 alltså och eh, även då tidigare genom infiltrerat och korrumperat i den delen. Det är liksom ingenting som skiljer det landet från något annat land i så mått. Då. Och så har det alltid varit och det här har Donald Trump vetat om. Det här är en jätteregi helt enkelt med, dramatur med en dramaturgi som ja, saknar motstycke och det är alltså som vi har sagt hela tiden. Det är det största folkbildningsprojektet i eller under planetens historia. Och Det är inte något litet alltså, det är ju jätte, jättestort. Och vi har varit på det där lite grann då med olika jag ska säga, parametrar hur det här måste hanteras, hur den här manegen måste krattas Hur opinionsbildningen måste så att säga sättas i ett tillstånd där den kommande informationen får gehör och metoden för det här är då reflexiv kontroll. Och Det här har man ju kunnat egentligen då se redan tidigt då, alltså man, från vad man ska säga, från att Ryssland gav sig in i Syrien och Kassim Soleimani var i Kreml. Då kunde man vara helt säker på vad det här skulle leda till. Och sedermera kom ju då Donald Trump och eh, han var ju inte någon sämre spelare än någon annan, eller än Vladimir Putin då, på att spela det här spelet med reflexiv kontroll. Det var ju exakt samma melodi, det var bara andra versrader. Så på så vis kunde man vara säker hela tiden på vad det här skulle landa i. Däremot, det var vad man inte kunde vara säker på vid det tillfället, det var så att säga hur omfattande det här är. Men redan då kunde man se tydligt att vi skulle hamna vid Ivar kryger förr eller senare. Tyvärr var det ju liksom en lite sådär en smärre överskattning då av folkförståelse, den befolkningsmässiga förståelsen att man, någon, man tror, eller jag tror rättare sagt redan Tidigt 2000-tal. Berätt, jag berättar om det här med Ivar Kryger så kommer alla räkna ut så kommer vi nysta upp det från det hållet. Det skulle vi inte göra, nej. Det var lite, ja, det var lite naivt att tro. Men i alla fall, det bättrade ju på sig. Det tog lite mer tid bara. Och eh, nu är vi då framme och då är vi naturligtvis inne på de här techjättarna då, och deras verksamhet. De är ju som vanligt hela tiden i blickfånget och allt mer tydligt också att det är något som är konstigt. Och nu kommer det fram då att Facebook är ju privat, det var ju en nyhet då naturligtvis. Men trots allt så är Facebook ändå beroende då av telekominfrastrukturen i botten och ovanpå det då någon form av ISP då eller så säga internetleverantör då i en eller annan omfattning. Och, och redan där så vet man ju att ja, det blir vad det blir av det här, kort sagt. Och det är ju naturligtvis så att Donald Trump gav sig ju inte in i det här utan att ha förståelse för det. Det måste man nu börja ta till sig helt enkelt. Så man måste liksom acceptera att det finns en viss planering bakom förloppen. Och möjligen är det ju, eller alltså inte alls möjligen, men det är ju så att det är ju ingen idé att rensa det här lite grann och liksom inte ta bort själva kärnan på cancern. Och det kommer vi ju fram till i slutet på det här också, vad det här nu håller på att minna ut i. Och märkligt nog så kommer mycket av världens fokus att hamna mot Sverige, vilket man nu till och med känner öppet i Svenska Dagbladet, även om man inte, ja indirekt i alla fall, gör man det. Och eh, det är ju en tråkig historia det här när man börjar väcka frågan, men Facebook samarbetar ju med CIA. Ja, de gör ju det. Men i det måste, i det, eller ur det perspektivet måste man tänka sig, Mike Pompeo, han var ju CIA-chef. Om man nu vet om det här, varför gjorde han det? Nej, därför det här måste ske stegvis. Och korten måste spelas i rätt ordning, om man ska tömma träsket. Det går inte annars. Det måste bli en utdragen lång teater, där varje mått och steg har bäring på nästa skede och nästa sekvens. Både i, ur det ena perspektivet och även ur de sidoliggande perspektiven. Så att man når de här synergieffekterna som vi återkommande tjatar om då lite tråkigt. Och Djupa staten har ju alltså den här metoden att härska genom söndring som, vad ska vi säga, en rätt så stark vägledning i allt de gör och det är ju inte sådär svårt att identifiera den. Så fort den dyker upp så att säga, då vet man också att eh, vem det är som så att säga gör vad i det här. Det är ju som inte Trump-administrationen eller Vladimir Putin som håller på med det som västerländska medier anklagar dem för att göra. Det är ju liksom, ligger i själva sakens natur att det är, med viss given naturlighet så är det ju faktiskt precis alltid tvärtom. Det är därför man behöver de här mediekanalerna för att bedriva den verksamhet som skapar trovärdighet då i det här. Men det är ju alltså trovärdighet byggd på lögnen. Och det är alltså 180 grader, alltså det diametralt motsatta som alltid är vad som sker. Och. Som sagt, den mexikanska presidenten han gick i exil höll jag på att säga, men det gjorde han inte alls det. Han gick då i isolering såklart. Ja. Och det är väl möjligt då att eftersom då Mexiko är då alltså en så att säga, gammal bastion ur Investorsammanhang så kan man väl nästan säga så här att eh, det kanske var lika bra då, då i det här läget medan det möjligen fortfarande finns kvar en och annan entusiast från den djupa statens sida som tänker sig att man, ja, det kanske är värt ett eget initiativ helt enkelt. Då, då är det kanske bäst att hålla sig lite på sidan om den arenan helt enkelt. Och eh, han samtalade istället med Moskva och som signal då från Mexiko att vi är så att säga medvetna om vad det är som sker och vi medverkar till att motverka den djupa staten och den verksamhet som den djupa staten bedriver. Till exempel narkotikahantering och narkotikatransit genom Mexiko. Och som jag sagt många gånger så är det ju alltid den här polariseringen och vi har återkommande sagt att Talse Gabbard kommer spela en roll i det här. Och den rollen kommer att vara framträdande. Så. Och hon tyckte det är inte så lämpligt då att så att säga det här med inrikesterrorism terrorism klassa in alla Trumpsupporterna eftersom det är ju halva befolkningen då. Men det är klart att man måste göra det här övertydligt även för svenska. Det är ungefär som när Kina idag säger så här att nu, nu måste de faktiskt ändra på det här. Det är mer effektivt med så att säga, <laughs> ja rektala visitationer <laughs> efter covid då. Och ja, vi har ju som sagt hela tiden anfäktat att vi lägger inga virologiska så så här, synpunkter eller perspektiv på det här covidiotin då. Och, för det kan vara allt från ingenting till ja, vad det nu kan vara. Och eh, det är som sagt inte den rollen, den här mediahysterin fyller, det är, alltså, det är något annat och det är som sagt vad jag har sagt tidigare. Det är bland annat då, eller först och främst för att dölja den ekonomiska nedgång, eller det är ekonomiska haveri som följer på att systemet är skuldmättat alltså. Och det beror på vad pengar är och det tänker vi inte ta en gång till. Nu får ni faktiskt googla. Eller jag säga. Men ni kan söka på bloggen och det finns tillräckligt mycket beskrivningar på den saken. Det här är den enda vägen framåt, det är naturligtvis att öka den finansiella sektorn och det gör man på olika sätt. och den, Eftersom det ändå råder stagflation i det här, är det finansiell tillgångsprisinflation och realekonomisk stagnation då, så innebär ju det som man drar ju på det här ordentligt och folk måste nästan klara av snart och dra slutsatsen att det är oerhört märkligt när de förlänger då de här coronarestriktionerna på restauranger till exempel då till oktober. Och den går ju lite lätt på knäna då, restaurangbranschen. Och då kan man ju säga så här, då, och det är inte den enda branschen exakt som gör det, och då kan det ju kännas lite motsägelsefullt att det är nytt börsrekord på Nasdaq. OMX alltså Nasdaq OMX det är ju som sagt vad det är och det kontrolleras av den det kontrolleras av och så vidare då och det är adre samma adress på det hela som alltid. Vi, och vi har ju hamnat i den situationen att vi kan ju inte sitta liksom och förklara eller behöver inte förklara i det här särskilt ingående längre eftersom ni så att säga, har förståelse för det här och eftersom vi måste gå framåt samtidigt i det här så blir det någon annans uppgift att förklara bakåt då så att säga och dra med sig folk i den delen alltså och det blir så alltså. Ja, och eh, ingen har missat, teknikproblemen tycks vara återkommande för Swedbank. Det finns kinesiska kvantumdatorer som är mycket kraftfulla nu för tiden. Och som sagt, ni ska inte underskatta betydelsen av samverkan mellan länder i de här sammanhangen. Det är inte så att Mike Pompeo och Donald Trump har missat Erikssons roll och Investors roll i de här sammanhangen. Inte på minsta vis faktiskt. Och som sagt, det var ju sopigt av Mike Pompeo att inte göra klart det där med CIA ordentligt. Eller så var det just det han gjorde. Och som han uttryckte när han sa att eh, ja, man måste ha ett bra team om man ska lyckas som CIA-chef. Jag hade ett bra team. Fienden såg aldrig vad det var som träffade dem. De såg inte när det kom. Och eh, nästan alltid när vi pratar eller skriver om saker så finns det alltså lite fler eller fler innebörder av det vi beskriver och man måste tänka efter lite. Det är inte bara så enkelt. Det är inte rakt och det är kort och det är enkelt. Det är inte så och meningen är att det ska inte heller vara det. Utan meningen är att det ska skapa tankar och människor själva ska börja använda hjärnan om huvudet till något annat än att ha mössan på. Som skydd mot hackspettar, som man plägade säga i det militära. Hur som helst, det går sådär för Swedbank, givetvis. Och eh, det kommer gå sådär för SCB, helt säkert. Och eh, vi kommer att få se en dramatik framgent nu. Och ett, så en finalscen i det här som överträffar väldigt väldigt många människors vildaste fantasier helt enkelt. Och det kommer att behövas. Det måste bli ett så att säga, hårt anslag här nu för att folk ska reagera. De vill inte släppa hörnflaggan och komma in i matchen. Nej, det vill de inte. De vill ha sina cirklar där de är. Så är det. Och det är ingen möjlig utvecklingsriktning. Det kommer inte att gå att göra så. Och därför måste de länder som så att säga motverkar det här göra precis vad de gör och har gjort. Och Sverige gör precis vad de gör och har gjort. Och eh, Sverige har ju, så att säga, i en eller annan omfattning varit undertryck på sidan eller bakifrån eller ovanifrån eller inifrån kan man säga. Från inte minst USA. Sedan åtminstone 2018. Så är det. Det här har hållit på länge. Så det som sker nu, det är naturligtvis precis som vi har sagt hela tiden. Det är någonting som är planerat. Och det är ju inte så att man gör den här strategiska planeringen och sen inte kör hela linan ut. Vad, stannar några meter innan mållinjen. Så är det ju inte. Är det sagt rensa den djupa staten så är det rensa den djupa staten som gäller. Det finns inget annat och det är också vad som håller på att ske. Och I det kan vi väl lägga till då att det är ju passande då till exempel att det första, i princip första som händer, det är ju då att Nancy Pelosi säger skickar hem allihop och sen kommer de tillbaka för att rösta om det här med ja, riksrättsförfarandet. Då. Men det är ju som sagt, det är ju lite svårt att se att det där överhuvudtaget ska få någon bäring, men alltså, syftet med den processen det är ju precis som med de här stämningarna som kommer från Dominion. Det är ju så att säga för då kommer man ju då istället bevisa att det faktiskt inte är förtal det handlar om eftersom det faktiskt förelåg valfusk på saklig grund. Den här bevisningen har alltså militären redan. Och det är liksom inte mycket att be för. Och för att vara extra säker på att det här är inte massa sladder så har du alltså, ja, John Chief of Staffs, alltså generalstaben då, åtta stycken generaler och skrivit på ett papper där man säger att det här är vad vi gör som militärer alltså. Och man har gjort en ännu mer säga, uttrycklig förstärkning i att en general, och en rätt stor typ så där han står faktiskt och säger det här är ingen jävla lek liksom. vi svären är då, den gäller liksom. Så är det. Och det, det kommer inte vara med någon som helst sannolikhet på så vis att Donald Trump kommer agera i det här. Det är militären som kommer agera. Han kommer ha sina minst tio dagars i någon form av tysthet i det här. Tio mörka kanske. Eller så. Och det, och det är ju så att säga för att det måste finnas en trovärdighet, ett opinion, en trovärdighet, ett opinionsbildningsklimat som är så att säga tillräckligt för att inte de här ska bli spåra ur fullkomligt och börja bete sig som jag vet inte vad. Alla de här sakerna enat av vilken opinionsbildningsmässig effekt kommer varje insats att få i ett omgivande klimat där följande utvecklingar äger rum. Det är alltså den typen av bedömning. Hur kommer folk reagera på det här? Ja, och Det måste vägas emot vad som sker här då, eller ska ske här, med avseende på att man ska komma till en gemensam punkt, en gemensam målsättning i det här. Och det är inte alldeles självklart i alla lägen, men ibland får man kanske ta en omväg så här. Och Det har väl inte varit så där kanske alla förunnat att se det här så särskilt länge, men i, i någon mån kan man ju säga så här att att de helt plötsligt fick för sig att de måste nita Erdogan, eller att djupa staten fick för sig att de måste nita Erdogan. Det var väl ganska givet att man hade då upptäckt att, så att säga, CIA hade fingrarna på Al Qaida och det visste man var upptäckt då. Men det är som sagt i andra ändan, om vi ser på underrättelsetjänsternas sida, då, då går det ju liksom ut på att inte tala om när man upptäcker det. Men alltså hade, hade de sagt så här att ja, men Hillary Clinton finansierar Al-Qaida? Det skulle man inte säga vid den tiden. Det var ingen idé. Om man tittar på Tregaudis förhör då angående Benghazi då. Från, ja när nu det var. Det var ju hundra år sedan. Men inte, inte tio år sedan. Men det är många år sedan i alla fall. Och det var innan de här mer geopolitiskt stora grejerna. då Ja, men då märker man någonstans att där, men han, för det första frågan bara var sånt som han redan har svaren på. För andra så, ja, vet han det där så måste han rimligtvis veta några saker till då, utifrån den här frågeställningen. Och det där är såklart viktigt att komma ihåg i det här läget och speciellt nu då när det här med Rod Rosen Rosenstein och Seth Rich håller på att komma upp i justa den verkligheten i form av vittnesmål och så vidare. Det var liksom, man måste... Man kan inte spela de höga korten först, man kan inte spela en kung för att ta en tvåa i ett stick, det går inte. Man måste ta man får inte slösa med säga, krafterna heller, de möjliga effekterna i det här. De måste liksom vägas hela tiden. Vad, vad ger det här i förhållande till insatsen? Det här är de kort vi har. och eh, Kina sprider anklagelser om covid-dödsfall i Norge. Man kan väl säga så här att eh, Norge måste ju ta tag i sin situation i det här. Kina vet att Norge, eller så att säga de här tre käcka kungadömena som ligger här då då. Är ju liksom nio, alltså nians blåsning rakt av alltså. Det är Investorland punkt jävla slut och ingenting annat. Det är vad det är. Och sen när man sminkar en grisen lite grann. Hjälpligt hit och dit. Och det här kommer även fram när det gäller Finland då och så säga. Och det, det kommer fram framförallt nu på slutet där med presidenteden eller när jag ska säga Joe Bidens världs in då. då och Chance Sebelius kommer upp där. Men vi kommer tillbaka till det senare. Det är liksom rena Delaware-fasonerna alltihopa. Det är jättespeciellt. Och eh, i Norge så finns det precis som i Sverige massor, och det gör det i Danmark och massor, massor, massor att ta tag i de här delarna. Och jag skulle väl Kanske förorda att vi så att säga gör samarbetet rätt så brett och intimt i det här. Det vore kanske ingen dum idé helt enkelt i så motto. Det här är en riktig fars. Lika förbannat som det sades i en Ingmar Bergman-film. Och vi måste ta oss ur det här. Och vi måste göra det på ett sätt som skapar ett samhälle med långsiktig hållbarhet. Både vad det gäller människor och vår omgivning. Så är det också. Och då är inte enskild nyttomaximering, alltså roffa åt så mycket man kan. Det är ingen bra ledstjärna för ett samhälle. Och då ska inte de här jävla trögskallarna som börjar skrika kommunism, då ska inte de göra det. De måste faktiskt förstå att kommunismen och marxismen och de här termerna så svänger, de förstår ju liksom inte bakgrunden till det ens. De vet fan inte vem Jean Sibelius är. Det kan jag tala om. Mera ovanligt i alla fall. Och i alla fall så förstår de inte innebörden av det här. Historien bakom ryska revolutionen, vilka personer som var med och skapade kommunismen och så vidare. Men tycka, det tycker de att de ska. Men mm, då kan de åtminstone göra sig om, om de ska yttra sig, kan de åtminstone göra sig omaket tänka innan de yttrar sig. Då då. Yttrandefrihet är ju visserligen, man får ju fan ta ansvar för vad man säger också. Så är det också. Och då är det ju bra att man inte är anonym till exempel. Och i svenska medier kommer då i SVT då naturligtvis det största folkbildningsprojektet under planetens historia kallas alltså epitetet infodemi. Och eh, ja, i, på samma sida så har man då en annan länk då ner till vänsterkanten var det. Och så handlar det om att Sigvard Marjasin hade dött. Mm. Det var lite speciellt. Och han var väl i så att säga en eller annan omfattning känd för ja, så att säga, en lite, lite tveksam moral. Då då. Och, och det kan ju ha funnits anledning till att han så att säga, hängdes ut i medierna för det här. Men, men eh, lika förbannat så är det ju så här att det var inte så att det var så jävla stridbart. Men vi kommer tillbaka till Sigvard Marjas in i den delen alltså för att klarlägga eller så säga ge några ytterligare vinklar på den delen då. Och hur som helst så ja, han har i alla fall dött då. Och han blev 91 år, det var ju ganska gammalt. Men han blev inte covid-sjuk så vitt inte framgick i alla fall. Och ja, det är jättefarligt med den här infodemin, alltså informationen är farlig alltså. Aha. Att bemöta den på saklig grund och det är inte att tänka på. Den är bara farlig ska förbjudas. Kanske man ska tänka efter vad det är, vad är det de säger här egentligen alltså? Det låter som man pratar om arketypen för... Ja, vad då? Här bestämmer ju i alla fall inte folket. Så mycket har vi klargjort ordentligt. Det är alltså folk som bestämmer här alltså. All offentlig makt utgår. <laughs> Fast ekonomin styr ingenting. Nej och, och alla har rätt att ha konton på en privatbank. Det är en sån där, det lagstift lagstiftad så lagstiftat så att man, alla har rätt i det. Mm. Eller hur är det egentligen? Ja, ja. Hur som helst, de här Dominion-historierna som inte exakt saknar svensk anknytning. Anstrykning, då har ju då Rudgel stämts på miljarder. Ja. Typ 13 miljarder spänn eller vad Ja, det var mycket pengar. Och som sagt, så dum i huvudet var ju inte någon på Dominion som tog sig. Alltså, det är stackel på och det har börjat snackas ordentligt på Dominion. Så är det. De har haft all information som de har behövt hur länge som helst. Och de har inte struntat i den informationen i det här. De har byggt det här spelet som vi ser spelas ut framför oss på all den informationen. Och sen gäller det så att säga att sätta den ur ett rättsligt perspektiv som är hållbart. Hur har man egentligen kunnat komma på de här grejerna? Och hur har det blivit så? Och så vidare. Det är Rudi förbannade plikt alltså att eh, tala om att det har förekommit valfusk och det kommer han att göra naturligtvis. Och det kommer han ha backning av på en massa olika sätt. Och det finns inga som helst möjligheter för den djupa staten att komma ur det här. De är så att säga i brygga med stackel på då, då fast den här, det här stackelet är nog egentligen i det här läget utbytt mot en tämligen spänd pianotråd alltså. Det är nog så snarare. Kina varnar för konfrontation, avråder världsledare från att visa musklerna. Ja, det är ju klart att om vi hetsar upp här lite så, ja, man kan säga så här i fel ände, för där kommer det aldrig hända något i den delen. Det finns inte en chans, enda chansen att det skulle hända någonting så blir det en högst temporär flamma. Och det är ingen som sväljer den typen av beten överhuvudtaget. Lika lite som Vladimir Putin svalde betet med en nedskjuten, ett, eller ett nedskjutet bombplan över Syrien. Det var liksom inte ens nära helt enkelt. Och Xi Jinping han tycker att, ja, inte visa musklerna alltså. Mm. Och När det gäller de här, så här olika militära verksamheterna, de kinetiska militära verksamheterna som alltså man flyttar militära saker rent fysiskt. så, där, så Då får man tänka på så här, att en ökad kinetisk verksamhet, det, det bygger liksom ofta på en avsikt och det kan ju lika bra vara en vilseledning naturligtvis. man har så här figure, eller så här, låtsades göra att förbereda ett anfall till exempel i Normandie då, så jo, la man ju då så att säga skuggverksamheten då som skulle dra, eller decoyt då, som, det la man på ett annat ställe givetvis sådär. Så på, på så sätt skulle man kunna tänka sig, men nu är det runt USA så finns det en hel del rörelse med flygplan och båtar. Och det ska man inte glömma bort och följa. Och det finns anledning till det. Om vi säger som så då. Det är... Släpp Navalny, säger Ann Ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt. Vladimir Putin säger det i alla fall inte hans palats. Och inte någon i hans familj heller och så vidare och så vidare. Men det är ju naturligtvis svenska mediers plikt. Att spela så dumma som de har varit. Och då börjar det låta som det gör nu. Och det kommer låta så här till dess att folk faktiskt förstår att det här är bara skit som de har hållit på med. Och syftet har aldrig någonsin varit att skapa en medveten och upplyst befolkning. Det har bara varit att se till att den djupa staten fortlever i högönsklig välmåga. Det har varit hela syftet med den här verksamheten. Det är rent bedrövligt naturligtvis och det är extra tråkigt är väl att konstatera att det här har ju funnits förr. Det var Ja, Ture Nermans häfte på KB finns fortfarande kvar, antar jag. Och om inte det har brunnit upp också då. Men i alla fall. Där man så att säga konstaterade att ja, redan då så var det så här. Och då hade vi censurbyrå och hela grejen också. Och en Ivar Överström i andra kammaren då uttryckte sig om det här och han ville ju inte så att säga pressen skulle ju inte undandra skyddande eller så att säga, systemskyddande intressen, deras eh, lagliga rätt. Så var det. Stockholmsbyråkratin fanns då etablerad ordentligt redan. Men folk hade ju liksom inte tillgång till information i samma omfattning som idag. Så det, ja, det blev vad det blev helt enkelt. Och det ser vi ju nu att det är så. Och eh, ja, de här läkemedelsföretagen då, Märk till exempel och eh, ja, franska Pasteur, de tycker att det här är lite värdelöst, att hoppar av. Och eh, när det gäller AstraZeneca så tyckte de att, äh, men vi lämnar väl de här förhandlingarna om leveranser då med EU idag. Och det var väl som det var med den saken. Och vi undrar ju förstås hur det kom sig att Agnes Vold sa att det inte skulle bli någon andra våg hur hon kan vara så säker på det. Och ja, hur kan hon vara så säker på det? Det låter ju mer som att hon inte tror att det där finns helt enkelt. Överhuvudtaget. Hon kan ju ha en poäng i det. Kanske. Och det kanske är så att det här i den meningen är enbart en opinionsbildningsteater. Så kan det ju vara också. Det är trots allt fortfarande ingen som har dött av Covid som dödsorsak betraktat, utan då kallar man det för underliggande sjukdomar. Och WHO erkänner ju alltså nu då att man så att säga bokför döda. Man så att säga obducerar liken och konstaterar, de dog innan, först dog de av hjärtinfarkt, bilolycka eller vad det nu är för någonting. Och efteråt så att säga bokför, och så mäter, testar man på dem då. Och ja, och då har de Covid och då dog de av Covid. Så. Och ja, det är till och med så långt gånget så en del lyckas med att dö flera gånger. Och det kan man ju tycka, det är nästan som man får en känsla av att eh, det är lite likt det här med valfusket i USA. Och sånt där finns ju inte i Sverige i Skulle skulle aldrig förekomma här. Men det är lite anmärkningsvärt och det ska man kanske tänka på att i det här så har ju Sverige alltid stuckit ut nu hela resan. Så här, och vad kan det bero på? Varför är Sverige på ett sätt och inte som alla andra? Kan det vara så att, om man säger så här då, om nu svenskar, ett fåtal svenskar till och med, på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och det för med sig de som då var den senaste tidens råkigheter skulle man kunna säga så här, det skulle ju kunna vara så att Kina pekar finger på någon som är så att säga, inblandad i det här, initierar det här och instigera det här förloppet. Så kan det vara också. Och eh, skulden för det här kommer att hamna där det ska. Var så säkra. Och eh, det kommer ju inte bli så där jätteroligt. EU har i alla fall börjat backa. De är rädda om lönen, vars. och tycker väl inte att eh, Guido är någon höjdare att hålla fast i längre och det blir väl kanske inte sådär skitkul för Arsenalsgatan i alla lägen och Nynäs Petroleum då i det här nu. Det kommer att bli helt annorlunda och ja, de här stämningarna som de skickar ut från Dominion och skickar dem till Sidney Powell också och det är ju riktigt dumt gjort alltså. Det är inte ens på en karta att de är så korkade helt enkelt. Och då har man naturligtvis innan man har börjat med allt det här, då har man ju sett till då att för att kunna spela ut det då måste man ha kontroll på det. För att det här ska kunna spelas upp med Facebook, Youtube och så vidare, då måste man ha kontroll på det. Annars går det inte. Och det är inte så att man är så korkad som man inte vet vad som är grundläggande när det gäller telekominfrastrukturen i så då. Inte en chans. Och det har man förstått från början. Men man har inte kunnat gå ut med det öppet för tidigt. Det går inte. Då ser delar av den djupa staten vad det är som händer och det går inte för sig. Det måste vara tyst helt enkelt. Det här har varit planerat mycket, mycket länge och så att säga, dagens corona skriver man i Expressen och då redan där ska man ju så att säga, men vänta här nu, vadå, dagens corona? Men vad va, va fan är det för, är det en avdelning det i tidningen eller vad Mm. Alltså här gäller det att läsa signalvärden i det här. Dagens Corona låter precis som det är nog tanken att vi ska vänja oss vid det här på något vis. När de håller på på, på det sättet. Och sett ur perspektivet att de här så att säga, läkemedelsföretagen hoppar av hela hanteringen nu. I en stridström. Ja. Och jag, jag, jag fattar alltså att man blir och Jag tycker själv att det är lite tragiskt det här med att man går in i en affär till exempel. och det, ja, Hur folk beter sig och hur, hur rädda de är. Men man kan ju vända på det så att de som har skrämt upp dem till det här. Då, det där är... Ja, det är inte böter i straffvärde på det i alla fall. Det kan vi ju säga. Helt säkert inte. Det är... Ganska viktigt det här med de här människorna också då. Och det är inte bara ganska, det är jävligt viktigt. och Många av de här människorna har alltså i allmänheten, alltså, så inte ni i den här publiken såklart inte, men i allmänhet så här då. Det, det har ju funnits syfte att göra dem mottog, mottagliga för den här typen av psykologisk marinering då, eller hjärntvätt. Det har funnits en tanke bakom det. Och innan då, vad ska jag säga, innan partipolitiken då som främsta ledande grej då, partiseringen då kom in, då var det ju religionen som kom. Alltså, ja, den här partipolitiken och parlamentarismen kom ju i stor del samman samband med industrialiseringen när folk började träffas. med då fick man ha en modernare form av styrmedel än vad religionen var. Den där skulle aldrig hålla. I, den här gudsfruktan som man hade lyckats implementera i befolkningen under 1800-talet, det där skulle inte hålla i ett så förändrat kommunikationsklimat, när, människor, när de träffar många andra människor. När det var så att säga indelningsverket och torp och, och gårdar och sånt här skit. Då var det en sak, liksom. men sen så då blev det masskommunikation på ett annat sätt och då, hade, då var det inget hållbart längre med religionen. Men fortfarande är ser religionen ändå någon form av del i samhället. och Det är vackert, så är det väl inte, men det är ju så det är. och Där kan man säga så här att Lynnwood han säger, och många retar sig på det här med de här religiösa anstrykningarna eller passagerna som finns i den information som kommuniceras. Så man kan säga så här att det är lite grann att gå tillbaka då till när religionen, åtminstone kristendomen, tappade fotfästet då, alltså ungefär vid 325 efter Kristus i Nicaea, När Konstantin och Athanasius då bestämde sig för att det här skulle bli ett maktverktyg, big time. Alltså det, här, det här hade man planerat ett decennium tidigare, så det var liksom inte mycket att be för. Och eh, ja, så precis att jag är en av Gud som alla andra. Så tänker när han säger så. Och det måste man tänka på här nu. Det går inte att... Alltså, för det är trots allt bara viktigt att de går åt rätt håll. De som absolut inte orkar tänka, de ska i alla fall inte springa åt fel håll eller springa åt ett håll som går åt helvete för dem själva. För det kan inte gå åt något annat håll. Med det här. Alltså de tjänar ingenting. Det är ju det som är det tragiska. Att de här människorna på affären då, de här, det är ju inte liksom... De gynnas ju inte av Investors verksamhet. Och ja, de får ju höra att de gör det men om de letar och, och så sätter sig in i det så kommer de konstatera att det gör de ju inte alls. Utan det, därför kom ju så att säga den här ja, parlamentarismen och partiseringsverktyget. Då. Det kom ju så att säga, då fick de ju höra då att nu har ni medbestämmande på arbetsmarknaden och sådana här grejer. Men alltså, det var inte så att man inte redan då fattade att det var bättre att muta än fackföreningsledaren och betala lite mer lön till jättemånga. Så alltså mycket, mycket mer lönsamt helt enkelt. Det var alltså, ja. Och därför har man då så här kollektivavtal också. Så det var ju verkligen att få upp volymerna på det här. Ja, det är precis tvärtom, alltså det är själva principen bakom det här. är totalt omvänd till syftet i förhållande till vad som har angett Och det måste också komma fram och, och det är möjligt att er roll i det här, det är ju så, precis som min roll att förmedla den här typen av information till människor som kan ta till sig den och då får man ju så säga göra små paket. Ibland får man ta lite, ibland får man ta mycket. Det är ju så det går till, men det här måste ändå växa organiskt och precis som vi sa med det här fiskstimmet då, då att det är väl kanske inte särskilt troligt att det blir linje på stället framåt marsch. Liksom. Alla kan exakt lika mycket. Särskilt med avseende på att vi föds stämligen outvecklade då, obildade. och obildade. Och, ja, det kommer ju alltid vara en kamp mot egennyttan, alltså nytta på andras bekostnad. I så mått då. Och Det här är det här är alltså, ett enormt paradigmskifte vi står inför. Alltså, människan måste gå från att vara alltså, så här, filosofiskt materialistiskt orienterad som kollektiv då till att bli filosofiskt idealistiskt orienterade som individer. Och sen samverka synkront istället. Det kan man säga, det är ju, det är ju inget litet steg, alltså det är ett enormt steg. Men det steget är också nödvändigt nu. Man kan ju tänka och vända på det och säga så här, som om vi nu hade om vi nu har de resurser vi har i samhället, vi har då de kommunikationskanaler som finns och vi har internet och det här då. Då, då kan man ju faktiskt tänka så här, det, det, och alla säger att det kommer inte att ha hundra år. Jo, men det är hundra, vadå hundra år? För hundra år sedan, vad fanns det då? Då hade det kommit telefoner liksom. Och lite till kanske, men ungefär så. Ja. Så är alltså tiderna, ställtiderna för det här. De har ju krympt dramatiskt helt enkelt. Och man kan ju säga en idé som är rätt given då i det här klimatet som råder nu, kan man ju tänka sig. Hur svårt skulle det vara att utbilda ungdomar i det här så att de förstår det här mycket bättre? Vad är den absolut enklaste metoden? Vad ägnar sig ungdomar? Det största problemet med ungdomar idag är att de är så otränade och bara sitter och tv spelar tv-spel. Spelar tv-spel ja. Jag ser det där ja. Jo, men då kanske tv-spelen eller säga, men dataspelen i vart fall då ska vara utformade för att ge bildning i det här. Alltså, då får man ta och... Får man inte Mohammed eller att säga, berget att röra på sig, då får man röra på sig själv helt enkelt. Så. Alltså, det finns ju en uppsjö av metoder som skulle få det här att gå hur snabbt som helst. Och dessutom, precis som ni själva märker, så är det ju så att säga, det är ju egentligen bara gruppdynamisk psykologi i det här. Alltså det, det finns den här äh, tillhörafasen och, och kontrollfasen och samhörighetsfasen och så Ni märker själva nu när ni, så att säga, faktiskt på, på ett jävla trevligt och charmerande sätt och umgås med varandra i så att säga, diskussioner i trådar då till exempel. Det är ju en, en stor skillnad mot förut. Och ni finner ju faktiskt ett stort utbyte av varandra helt enkelt. Och, och, och så ska det ju vara. Det är ju så hela samhället borde se ut. Den andan borde vara det som implementeras som samhällsanda. Alltså man förstår varför man säger, man, man, det är inte bara en massa okända faktorer som någon har sagt som man egentligen inte förstår. Varför är det så då? Det där låter ju konstigt. Det är ju jättekonstigt. Och man måste kunna ge svar i de här sammanhangen. Och det är ju det som skapar tryggheten i botten. Och nu befinner vi oss på ett ställe då som är inte bara sluttande planer åt en nattgammal alltså. Nej. Nu är det rena lögner. Och det börjar folk se och då blir det oroligt. Och då är de extra lätta att skicka ut i den ena eller andra riktningen genom desinformation. Och det är klart, vad gör SVT? Ja, allting där var... ja. Med demi på slut. Infodemi alltså. Nja, no, pilot. Det är gulligt. Ja, Men som sagt, det får man väl säga så här också. Det gör de ju under viss tvång. Det ska man ha klart för sig också. De har inte valt det där själva, inte ens nära. Då hade de stängt ner det där istället. Det, hålla på sådär, det är ägnat att skapa en opinion. Vad är det för opinion som blir konsekvensen av det där beteendet då? Det är ju inte förtroendeskapande i alla fall. Det är ju ingen som på allvar tror på de här uppgifterna som... Jag menar, Marcus Oskarsson, han kan ju inte stå och säga liksom att det blir jättemånga vaccinerade i Israel och det är jättebra samtidigt som de andra, media, andra medier i Sverige publicerar då att det är många så helst som dör av de här jävla vaccinen. Ja, men det finns en tanke här någonstans bakom, det är press på. och Man kan väl säga så här att Marcus Oscarsson som sagt har gått den här någon form av ledarskapsutbildning och jag kan väl säga då så att äh, ja det där är ju liksom vilseledning i alla avseenden, det här med ledarskap och så vidare. Det gjordes ett tappert försök då en gång av en före detta fru mig som ja, försökte förklara det här då, ungefär hur det <går> ser ut egentligen. Och ja, alltså det är ju en bra bok, bra värdelösa. Det handlar om att i motgång eller motvind kliver ledaren fram. Kan ju tänka och fundera på vad det är för någonting egentligen det här med. Jag sitter ju bara här och krigar liksom och är besvärlig mot, säger att det här är fel, det, här är, fel, det här är fel. Det är inte så positiva stunden på det sättet. Nej. Och när Mona Sahlin skulle vara extra uppkäftig mot Göran Persson. Då drog hon till med att Göran Persson, han är ingen bra ledare i medvind. Ja, försökte hon få till det då. Men det blev väl som det blev kanske då. då. Och eh, ja, det kommer bli mera utredningar i USA och de här mera utredningarna kommer då naturligtvis att hitta någonting. Och eh, ja, man ska undersöka om justitiedepartementet har medverkat till valfusk sådär kanske. Och eh, man kommer naturligtvis utgå ifrån den tekniska bevisning som finns i övrigt. Och där kommer man då inte hitta Justitiedepartementet, i alla fall inte till några andra delar som man som faktiskt ska hitta. Och man kommer hitta en massa annat istället då naturligtvis. Och det här handlar ju som vanligt, och det här med utredningsdirektiv. Det här är ju liksom svenska uppfinningar alltihop i grund och botten. På 1600-talet kan man säga att den amerikanska statsförvaltningen inte var sådär jätteutvecklad. Inte alls faktiskt. Och eh, någonstans kom den moderna administrationen ifrån och eh, Stockholmsbyråkratin med den då. Till exempel. Vi har också andra som tycker att det är som det är och, och Gabbar, det är som sagt en sån. Och hon är naturligtvis snabb på bollen nu och undrar om eh, här underlivsporslin har faktiskt utfärdat undantagstillstånd för DC då, alltså i Washington. Och Det kan man ju tycka är en berättigad fråga eftersom alla de här militärerna, ska eller så många militärer i vart fall, ska vara kvar på platsen i det här. Och man kan väl säga så här att det ska skyddas den där här eller alla de här byggnaderna och så vidare, för tomma är de i alla fall. Det är ju, Nancy, och de, Nancy har ju skickat hem folk och så där. Och det kan man ju tycka är Lite speciellt, men det är därför man inte ska kunna plocka en massa opinionsbildningspoäng i de här sammanhangen. Hålla på att spränga och ha sig och spälla och flamma. Sådär. Så är det också. Sen kan man ju säga då att nu har ju det här tagit en viss fart redan. Och vi är väl rätt så... Man kan ju säga så här då att de här, det har snackats mycket om nödsändningar. och. Det är väl inte särskilt otroligt att det kommer sådana. Men därmed är det inte sagt att internet kommer stängas ner eller behöver stängas ner. I vissa delar av USA är det naturligtvis så att när det börjar bli då, och det har redan börjat, bli mörkt och så vidare. Det blir fel på nätet, då ska det ju hända grejer i mörkret naturligtvis. Och militär verksamhet bedrivs företrädesvis i skyla av mörker, eller skydd av mörker om man vill uttrycka det som så. Fast det är bara egentligen då. I alla fall, det är ju då man normalt sett kan förvänta sig att folk ser lite sämre när det är mörkt. Och det är ju ovanligare än man tror faktiskt att eh, MSM, alltså mainstream media, springer runt med Googles och mörkemedel. Det är, har de inte vanligtvis i alla fall så de kan förvränga det där utan de kommer att förstå inför feta stå så alltså det är alltså inför fullbordat faktum helt enkelt. Så är det också och när man börjar se då rörelser, då, den kinetiska rörelser, då, typ truppsammandragningar, massor med fartyg eller när det är flygplan som rör sig på vissa mönster och flyger i långa rader som Ja, det är tecken i tiden helt enkelt, på att nu händer någonting. Och då kan man väl säga så här då att eftersom det inte ska ges utrymme till allt för mycket spekulationer från MS MSMs sida då sådär då, då kommer man ju hamna någonstans i bedömningen då. Om vi nu gör den här insatsen, vi frihetsberövar ett antal människor på olika positioner så måste man ju då så att säga sen då, ja, gå ut med information om vad som har hänt, som vi säger. Men det, det, det är ju inte riktigt sådär... Det är i alla fall inte särskilt snyggt då att gå ut som Donald Trump, som inte är president längre. Och utåt det alltså. Och det är han inte annars heller, han har ju så faktiskt avgått. Och den som ska hålla i de här nödsändningarna, det måste väl i så fall då bli den som har det så att säga faktiska befälet i de här sammanhangen. Och det i sin tur är ju rimligtvis en militär då i de här sammanhangen. Och om man tittar på då så att säga, ja, i den här hierarkin, vem kan det röra sig om? Ja, det blir den här ställelsen då, Chris Miller. Ser väl ut att vara en tämligen ja, central typ för att hålla i de här nödsändningarna. Det skulle nästan vara lite osnyggt om Donald Trump valde att göra det. Däremot kan ju Chris Miller säga då att ja, Donald Trump har upptäckt det här och de här exekutivordrarna ligger i grund för det jag har gjort och så vidare. Men jag tror inte att det första skedet är särskilt bra att Donald Trump visar nunan sådär. Då är det lätt hänt att det här argumentet kommer då. Ja, titta han har gjort militärkupp. Fast vi sa åt honom. Titta nu. Men det återstår som sagt att se hur man väljer att spela ut det här. Det kan finnas fler parametrar varför man väljer att göra det ena eller andra i den delen. Och vi kommer att få se konsekvenserna och hur det här egentligen ser ut inom kort. Så är det också. Och som sagt, de här gamla kvinnorna som dör dyker upp då igen. Och det är klart att det är ju naturligtvis möjligt att göra på det viset. Så är det bara. Det går ju att fuska med det där precis som allting annat. Och som sagt, Statistiska Centralbyrån i Sverige. Karlavägen 100 då, eller i då, Garnisonen. Det är också vad det är i de här sammanhangen. Tro inget annat. Nigel Farage tycker att Sverige har västvärldens hårdast kontrollerade medier. Det är naturligtvis rätt och riktigt, så är det. Och det är ingenting som gynnar befolkningen. Det är ägnat att gynna den djupa statens framtida välmåga. Och ja, han tycker att Joe Biden, han är i total förnekelse gällande Antifa och ja, den radikala vänstern där då. då. Men Antifa och Radikala vänstern är ju förmodligen inte de skarpaste strategerna i kvarteret. Så då. Och då kan man väl nästan tänka sig så här att de är rätt lurade. Så det är att, att slå ner det här med massa, massa våld. Det är kanske inte den mest framkomliga vägen. Utan den mest framkomliga vägen det är ju så att säga att upplysa om hur verkligheten ser ut och sen gäller det att bromsa dem från att göra det de normalt sett alltid gör, springer runt och är helt ja, utom sig, alltså helt frustrerade. Det är väl vad vägen framåt innebär. Och eh, även om många tycker det är trevligt med hämnd och våld och sådär så ska vi nog akta oss för att kliva i den båten. Den är svår att komma ur sen nämligen. Och, Ja, I Mexiko så konstaterar man då att det fanns 19 kroppar då som var brända och hade och sådana grejer. och Det sker ju alltså i anslutning till att den här presidenten då isolerar sig för covid. Det kan man tänka på också. Det är vad det är nu och det är allvarligt. vi får lite sådana här insinuationer från medierna och man sa att Jönssonligan var då presumtiv guldbaggevinnare. Jaha ja. Ja, ja. Det kan man tänka sig att det skulle kunna vara så ja. Men själva artikeln säger någonting också. Signalvärdet i informationen är vad det är. Man kan se i svenska medier då att ja Donald Trump siktar på att återta Vita huset i nästa val. Mm. Ja, han sa väl att han tänker ställa upp igen för att bli USAs president. Något val pratar han inte om. Om det blir ett val sen, det är väl i så fall upp till militären att avgöra om det behövs ett val i de här sammanhangen. Eller om det kanske är så att man får helt enkelt nöja sig med det val som har varit. För att det här inte ska gå överstyr. Och ja, det är ju som sagt ett beslut som de fattar utifrån de tillgängliga perspektiv de har. Det är så. Vi har här hemma också en jävla cirkus, så är det ju. Och man undrar då, liksom inte ska alla... Ja, vi kan väl säga så här, när det gäller här hemma så är det ju så här. Antingen har man sagt någonting om vad det här är för någonting och försökt upplysa om det, eller så har man inte gjort det. Det är bara så. Det är de två alternativ som finns. Antingen har de människorna i riksdagen, om man nu tror att de ska göra någonting hit eller dit i positiv riktning. Antingen har de verkat för att skapa en upplyst och medveten befolkning eller också har de inte det. Det får man faktiskt avgöra själv vad som är rimligt. Och det är klart att alla förstår inte väldigt mycket ännu. Men om det ska bli bra, då vill det fan till att vi går åt rätt håll. Annars blir det inte bra. Vi har pratat om de här amerikanska analytikerna i olika sammanhang. Och som sagt, de har inte riktigt samma grunder som vi i Sverige har när det gäller kännedom om hur till exempel Ericsson agerar globalt, ABB gör det globalt och så vidare. AstraZeneca, Atlas Copco och så vidare. De har inte den ja, så att säga, förmågan till perspektiv helt enkelt, för de vet inte om att det finns. Och då blir det vad det blir och det är inte så mycket att... faktiskt. Det är jätte... Patetiskt att konstatera då att eh, när det gäller de här eh, ja, utredningen om coronavirusets, coronavirusets härkomst. Alltså, då dyker det nu upp en massa saker. Alltså, som till exempel att det har aldrig isolerats. och ja, det, det är helt enkelt på så vis att ur de senare, senare uppgifterna som finns. så tycks det ju framgå att det här är ju ja en medial bluff helt enkelt till uteslutande delar. Alltså folk har ju dött ändå, men de dör ju ändå annars. Liksom. Det har inte dött fler än annars. Så, och, och de andra sjukdomarna har upphört. Så ja, som sagt, vi lägger inte mer. Alltså det är ingen idé att hålla på med det här virologiska därför att det blir bara det kan bli hur djupt och krångligt som helst. Det, det, det spelar egentligen ingen roll alltså i det här. Vi, vi kan se vilka effekter det har haft i, eller ur olika perspektiv. Och eh, den långsiktiga utvecklingen, den vet vi vad, så att säga, har varit, vad som har varit syfte. Varför det här dök upp överhuvudtaget. Och sen kan man ju säga så här, i det, ur det perspektivet kan man ju säga att det är jätteolyckligt för av ja, Sverige också, då, Sveriges vidkommande och framförallt Investors vidkommande då att det är ju faktiskt samma jävla sjökvistar överallt hela tiden. Och eh, när svenska tidningar eller det är, så säga husorgan Svenska Dagbladet är tvungna att ta upp det här, ja då är det ju som det är helt enkelt. Högst ofrivilligt naturligtvis, men likväl tvunget. Och det blir ju lite skademinimeringsförsök och inte så mycket annat. Det går som sagt kärvt för restaurangbranschen och eh, det finns en hel del institutionaliserad korruption kopplat till det här och bryggerierna då framför allt. Det är ett eh, riktigt träsk det också. Det är inga nyheter på det viset och eh, hur man har tänkt att hantera det här kan ju möjligtvis ha att göra med då hur eh, de här Alltså förhållandena med nedstängningen av restauranger fram till i oktober då sköts. Det är nog så att det har planerats en hel del även för svenskt vidkommande och inte nödvändigtvis av svenskar. Det här med att röra in på gränserna det är liksom ingen höjdare och det har jag svårt att tro att man önskar faktiskt. Joe Biden, han eh, tror inte att det blir någon fällande dom i någon riksrätt för Donald Trump. Och som sagt, det ja, det blir militärens uppgift det här. Vad som så att säga blir den bästa vägen att gå i den delen. Det är givetvis så att det har kommunicerats det här och det kommuniceras fortfarande så att säga med Donald Trump alldeles säkert. Men det är ju ingenting som man så att säga kan hålla upp. Alltså det här är som sagt hela operationen så att säga har varit planlagd så länge så jag antar att man så att säga och, ja, man har ett par kort ut i fall då eller för alla eventualiteters skull. Det går inte att ha för tydligt heller för då blir det uppenbart alltså vad man tänker göra. Så det är liksom lite viktigt det där då. Det är jättefint med Sverige och vi börjar då med mäns hjälp till kvinnliga soldater och resten av världen tar sig för pannan. Vi låtsas stilla som vi inte har hört det där överhuvudtaget. Vi har ju nog med vår ÖB och vår chef för militära säkerhetstjänsten då. Och deras politiska preferenser. Det är jättepatetiskt alltså. Skamligt. Skamligt. Alltså amerikanska militärer står alltså just nu och, och pratar om att man svär ed. Och då är man liksom. Vi, vi går i döden för den här eden och svenska militärer håller på med mensskydd och metoo och pride. Mm. Det är ungefär nivåskillnaden i så motto Det är svensk kultur i sin prydo. Det kommer att slås på Ja, medierna ordentligt. I USA kommer man då med här Michael Lindell kommer att st ja, stämma för förtal då, daily mail och det är naturligtvis när det gäller förtalsrättegångar så har de Linwood i närheten i så motto. Och det kommer alltså inte att bli billigt för de här medierna. De här medierna är borta inom kort och det kommer med mycket stor sannolikhet gäller en väldigt stor del av de svenska medierna också. De är väl förtjänta av det öde som kommer att drabba dem, helt enkelt. Kort faktiskt. Och ja, det går ju undan i USA. Joe Biden han gör precis allting tvärt emot vad han egentligen borde göra och det blir over the top. så Folk håller på att garva ihjäl sig och undrar varför han inte är klok gubben. Men eh, som sagt, vad ska jag säga? Det behövs övertydlighet nu när folk på affären ska förstå det här. Och det är nödvändigt att de gör det. I alla fall så mycket så att de inte stretar åt andra hållet. Och det är så att säga den brytpunkten när så att säga den står still nu helt enkelt. Nu är de osäkra och vet inte och nu gäller det så att säga att dra med dem och börja röra sig i rätt riktning och sen får man prata under promenadens gång här. Längs livets väg då. Och eh, utländska medier matar ju på att Sverige är jättefantastiskt. Vi avlivar tigrar då då. I covid så i Borås. Man kan väl säga att eh, omvärlden tycker att vi är skojiga. Vi säger ingenting för vi vet att vi förtjänar det helt enkelt. Vi har varit lata under väldigt, väldigt lång tid. Alltså intellektuellt lata. Den intellektuella lättjans högborg. Ja, man kan säga så här de befolkningsmässigt still... Ja, alltså, de intellektuellt stillsamma ambitioner hos den svenska befolkningen helt enkelt. Så är det. De har inte jättestora ambitionerna och har inte varit det på länge. Ja, som sagt, det är dag efter annan problem med bankerna och det kommer att bli värre. Helt säkert. Så. Men det är inte meningen heller att det här ska bli något jävla kaos. Den som möjligtvis hade önskat att det skulle kunna komma ett kaos, det var ju den djupa staten. Men man kan samtidigt säga så här att när familjen Wallenberg hängs ut i Svenska Dagbladet som det görs idag. Då har ju inte de något jättebra så att säga, förhandlingsalternativ. De sitter inte i någon styrkeposition i så mått. Då. Det är liksom hela, hela grejen. Och Ja, när Ulf Kristersson går, upp och säger, går ut i Expressen och säger då vi behöver alla stå upp mot Putins regim. Ja. Jag menar, hur många affärer har Kristersson på meritlistan? Mm. Det där är vad det är helt enkelt. Och det ser folk nu. Och ni ser ju självklart, att jag menar kommentarerna nu, de är ju vad de är. då. Och ja, som sagt, att komma tillbaka till det så, ja man kan ju någonstans hävda då att Sigvard sin kanske gjorde då något bra och så vidare. Men man kan väl säga så här då, då att han börjar sin politiska karriär som ombudsman i kommunalarbetarförbundet på tal om fackföreningar då. Och redan där så vet vi ungefär vad det handlar om. alltså för... Det en arbetsgivarsida och muter och så vidare. Och efter sin fackliga karriär då så fick han naturligtvis, han gjorde det där bra alltså då, ja då fick han flera uppdrag av den socialdemokratiska regeringen inom den statliga förvaltningen, Stockholmsbyråkratin alltså. Mm. Och 1989 utnämndes han till landshövding i Örebro. Ja, han stannade på Bosnien 94 då han utnämndes till ordförande för granskningskommissionen. Den kommission som granskade polisutredningen av mordet på statsminister Olof Palme. Ja, han krigar väl inte ihjäl i alla fall för att få någon rätsida på det där. Det kan vi väl konstatera för det blev det ju inte. Och då gjorde han ju nu. Så det gjorde han inte helt enkelt. Och 96 hamnade han i blåsväder då han anklagades för att ha klippt och klistrat med representationskvitton. Han åtalades i blyga 46 fall och friades helt av Örebro tingsrätt. Ja, man kan väl säga så här att jag tror inte att han tillsattes i den här som ordförande för granskningskommissionen med syfte att han skulle få rätsida på palmutredningen Eller polisutredningen om mordet på Olof Palme. Det är otroligt svårt att se att inte både utredningsdirektiv och hans tillsättning och sådär var planerade. Det var, skedde det naturligtvis med det goda syftet som mål då, eller vadå? Precis som en viss Estonia-utredning och utredningsdirektivet där. Där man inte kunde konstatera att det var militära fordon som körde militärutrustning. Det var civila. Ja. Mm. Men så då. Och eh, blåhallen blir vaccinationscentral följaktligen då. Mm. Men det här är fortfarande för diffusa signalvärden. För folk ska reagera. När, när, alltså, Nobelmiddagar och nu ska det vara vaccinationscentral. Och, ja. Det finns signalvärden i det här och det gäller att identifiera dem hela tiden. Vad är det de säger, med vilket syfte, vilken opinion vill de skapa? Vilka opinionsbildningsmässiga effekter kommer man dra? nytta av i det här och vilket skede kommer efter det här? Och så vidare. Och sen är det bara att läsa sig baklänges i det här. Och när Sverige i norska medier stoppar utbetalningar till Pfizer för att de inte så att säga, levererar dels så mycket och sen så är det ju då dessutom på det viset att det handlar ju faktiskt om det här med hur mycket vaccin får man för pengarna egentligen? Hur många doser räcker det till? Och den svenska guldgrävarspänsten har därmed nått internationell press. Nu ska vi löpa gatlopp för vår jävla guldgrävarspänst, alltså våran girighet. Och vackert så, välförtjänt och absolut helt nödvändigt. Det är bara så. Det är precis vad som har fått oss hit, i den punkt där vi nu befinner oss. Och det måste naturligtvis exponeras. Det finns inte någon diskussion. Och ja, Joe Biden, vi hoppar tillbaka till USA. Han tänker att det ska inte vara så mera fracking och sådana grejer. Och det här med amerikanskt energiberoende, det kan vi skita i, kort sagt. Och man väljer en bild, i det fallet på den länken vi har med en skrattande Mohammed bin Salman och en skrattande Vladimir Putin. Vad signalerar det här för något egentligen? Men de två känner inte varandra och samarbetar inte. Som sagt, det här går åt båda håll och ja, meningen var ju att den djupa staten aldrig skulle tappa greppet, men det gjorde de. Så är det med den saken och WHO varnar för att gravida kvinnor ska inte ta Modernas covid-19 vaccin och ja, det är ju ett vaccin med bara nackdelar verkar det som och det verkar ju inte bra. I svenska medier eller på internet så ja, gör man reklam för att ja, över 50 och aktiv. Eh, Bältros kan du få ändå. Okej, okay. man är frisk och aktiv och då ska man ta ett vaccin för att man kan bli sjuk. Ja, det är ju ändå lite speciellt så här i vaccintider. De där vaccinen kommer att få en annan eller ett annat eftermäle än vad de haft hittills. Det är helt säkert. Telia i topp över in internetleverantörer som delar IP-uppgifter till advokatfirmor. Vi är så förvånande, kort sagt. Det kunde vi aldrig ha tänkt oss överhuvudtaget och svenska advokatyren. Och den svenska advokatkåren kommer att ställas inför en ny verklighet. Helt säkert är det så också. Det finns anledning till att sådana här grejer kommer upp. Det är folk som planerar det här strategiskt och det handlar om reflexiv kontroll. Det vita huset är stängt. Till exempel. Det kan man ju tycka är lite märkligt om inte att inte Joe Biden är där eller sådär. Det är ju konstigt och jag skulle säga att det är... Stämmer det verkligen så? Då kan man ju säga så här, då är ju tidsperspektiven rätt korta alltså. Då snackar vi ju liksom ett fåtal dygn. Och då man säger så här att det här nödsignalsändandet, det måste ju komma då, ja kanske 48 timmar max då efter. Man har så att gjort en ja, operativ kinetisk insats. För att inte det här ska skapa utrymme för, så att jag börja driva iväg åt fel håll. Och sen, ja, så säga, måste man kanske också mäta effekterna. Vad händer nu? Hur reagerar de här nu då? Vi plockar in den här och den här och den här. Ja, och hur reagerar den här nu då? De där och de där vill du vi veta vad de gör. Och så vidare. Gör de så här, då tar vi dem. Eller gör vi inte så, gör de så här. Ja, då låter vi dem vara en stund till. Och så vidare. Det är... Mycket att tänka på i de sammanhangen och ja, det kommer naturligtvis bli eh, rätt så speciellt alltså. Och det gäller för er att ta det lugnt och så att säga, diskutera covid är ju eller covidiotid är ju vad det är lite grann sådär, men nu vet vi ju ändå att vaccinet, det skyddar inte riskgrupperna. Och det hindrar inte smittspridning. Så vad fan ska man ta det för då? Vad är anledningen liksom? Det finns ingen anledning på det viset och det i sin tur måste faktiskt folk börja förstå. Och om det här dessutom då, som det nu kommer eller framkommer, ja, som själva viruset betraktat, det är ju lite tveksamt hur mycket virus det är. Men som sagt, vi lägger väl inga stora, för det, det är ju sånt, här, sånt som man inte säger. då. Va? Då blir ju folk tokiga. De har ju faktiskt släkt som har dött i det där. Visserligen hade de några andra sjukdomar också och så vidare. Men ja, ja och så vidare. Ni kan den här storyn. Och eh, i... Eh, ja, den fina energiministern i USA, nya, utsedd av i San anda av Joe Biden. Då är det här underlivsporslin. Hon får alltså 5 miljoner dollar när hon lämnar den privata 16. Och ja, hon fick första graden av kommendörsgrad i, i fick hon 2010. Varför fick hon det? Hon är alltså släkt med Maud Olofssons man. Mm. Det är inte så att de lägger upp det här nu på det viset. Att vi samlar ihop, som sagt, ett uppsamlingsit. Det är inte så. Det är Inte alls så. Det är så. Och eh, när John Salomon, känd journalist i USA, lägger det upp att den här Charles Flynn, han är generallöjtnant och får högre befattningar, då finns det väl anledning att tänka sig att det här är en del av en större planering. En större strategisk planering, faktiskt. Och det är väl ganska bra att ha med sig när man följer utvecklingen nu framåt och när man så att säga konstaterar att Youtube stänger av Rudy Giuliani och delvis i alla fall från Youtube och snor ja, annonsintäkterna. Det har hänt på fler håll om vi säger som så. Det kommer väl bli en framtida huvudverk för Youtube i det här. Det är inte så att de här inte har varit kontrollerade under lång tid. Absolut inte. Det här som sker det skedde därför det måste ske med det opinionsbildande syfte som det hade. Varken mer eller mindre. Det är planerat som Charles Ingvar Jönsson säger in i minsta detalj på tal om Då. Och... Ehm, amerikanska militären så är det inte en ed till kung eller drottning eller tyrann eller diktator. Nähe. det är konstitutionen och befolkningen som gäller där alltså. Det är man noga med att poängtera nu av någon anledning och jag tror nog att eh, <hör> när regeringar erkänner då att man sätter då Covid-19 som dödsorsak överallt i princip. Då eller på alla dödscertifikat, ja då, då är det inte långt kvar i det här. Covid kommer vara borta inom kort. Så är det bara. Och eh, sen kommer vi till nästa steg i det här, men först ska alltså den djupa staten exponeras fullt ut. Sen kommer det nästa steg, då. det kommer innehålla de rättsliga påföljderna och så vidare. Men samtidigt som det sker så måste så att säga, det ekonomiska systemet hanteras också. Och för att det ska kunna hanteras så måste tillräckligt många förstå anledningen till att vi befinner oss där vi är. Helt enkelt. Och då är ju så att säga räntans roll i den förståelsemässiga ekvationen, den är inte obetydlig om vi säger som så. Den skapar tillväxtkravet. Och ja, det är rätt så bedrövligt när man kommer till den delen för folk är som de är alltså. De vill ha sina pengar. Ja, mm. och de vill spara på sina pengar. Mm. Det är bara så. Det bästa sättet att få en svensk att säga nej till en miljon jag säger att alla andra också får den. Ja, och nu gäller ju alltså då för vårt vidkommande här att man ska tänka sig för innan man som det vackert hette en gång i tiden anställer stämningshöjande åtgärder. Alltså. Det gäller att få folk lugnare i det här. Skenandet, när mobben, då kan det hända grejer. För er som är tillräckligt gamla för att komma ihåg det så fanns det ju den här Reclaim the streets då i Stockholm. Det kanske fanns det i andra städer också men det var inte samma drag på dem i alla fall. Och där kunde man konstatera när, och det var ju naturligtvis proffs inblandade i det där och naturligtvis var polisen inblandad i det också. Och när den här mobben sätter fart alltså, då kan de åstadkomma grejer. Och det där är någonting som man ska undvika. Det där är ingenting som för med sig något gott. Det är bara elände som kommer av det där. Och eh, ja, som sagt, rädslan finns ju med covid och eh, den kommer kläs av här nu alldeles strax i en större utsträckning och jag tror att eh, många kommer häpna över många saker på kort tid nu och det kommer bli väldigt omvälvande. Och när då Dagens Industri skriver om riksrättshotet blir en seger för Trump i senaten, då vet vi ju att det hade de inte önskat att de behövde skriva. Det är helt säkert, för det är ingen som tror på allvar att Dagens Industri försöker med någon insats för att skaffa en upplyst och medveten befolkning i Sverige. Det är ingen som tror på. Och det blir som säkert avgörande för militären vad det här kommer mynna ut i. Men att Joe Biden ska bli någon form av riktig president i något som helst sammanhang det finns inte på en karta helt enkelt. Och det här handlar också i, då i grund och botten på hur mycket av den djupa staten ska rensas ut och hur ska det gå till i det här. Innan då så säger det här går över i nästa skede i den delen. Och WHO säger att du behöver inte ha ansiktsmask. Och i Sverige säger halva gängen det ena och andra, halva säger det andra. Det är liksom modellen nu. Och ungefär som det här med Marcus Oscarsson. Alla kan se att det är liksom... Ja. Och mainstream media erkänner nu att och olika doktorer då i kineser då som ja, de isolerar inte viruset helt enkelt och då blir ju hela frågan helt konstig. Vad är det vi pratar om då i så fall? Om de inte har isolerat och definierat det, vad är det vi håller på med här egentligen? Och så vidare. Det är sånt som kommer naturligtvis och det visar sig att Huawei uppmanade just justitiekanslern då att stoppa den här aktionen. Det hände inte. Kineserna har ett långsiktigt syfte med det här och det är garanterat någonting som berör den djupa staten i Kina. Och den djupa staten i Kina representeras av ett givet antal oligarker och ett antal partifunktionärer i det kinesiska kommunistiska partiet. Och så vidare. Det är samma sak som på alla andra ställen. Det ska bli ett museum om Förintelsen. Var bör det ligga? Det borde ligga naturligtvis på Arsenalsgatan 8. De vet ju bäst i den frågan. De har ju varit insyltade i alla sådana här folk, större folkmord som har funnits under de senaste på hundra åren i alla fall. Så det verkar väl naturligt kan man tycka. Och det är inte riktigt så man säger utan det skriver man ju då att ja, man anger andra själv. Men så är det naturligtvis under påtryckning. Det kommer att behövas ett sånt och det behövs från den svenska befolkningen också för de exempel på hur fan kan det gå? Hur illa kan det gå när inte strävan hos befolkningen är att vara upplyst och medveten? Men då får man finna sig i att man får ha förintelsefängelser. Om, om så landet ska bli ett stort jävla förintelsefängelse självt. Omvärlden har inte råd med då ska de hålla på att släppa till då hundratals miljoner människor för att svenskarna är lata och inte orkar tänka? Jag menar, hade den svenska befolkningen gjort det, ja då hade vi inte sett ut som det gör idag i världen. Det är i alla fall helt säkert. Det är mycket tråkig historia och många kommer att bli otroligt besvikna och lätt, alltså blir lätta offer för sig själva nu. Det, det är liksom, så det är liksom in det här med elda under grytorna nu. Det har vi liksom inte mycket för, va? utan det är någonting som vi torskar på. Och ja, det är som sagt i USA som det mesta sker som kommer att styras in här. Under de kommande dygnen. I Norge ställer man in den här Joint Viking. Det innebär ju någonstans att man så att säga har kapitulerat. Man behöver inga trupper här för att hålla på i Sverige i någon omfattning från amerikansk sida. Man har väl sagt till att nu gäller följande. så Här och här är det inte särskilt... ja... Som sagt det är ju en passiviserad befolkning och det är ju bra på det sättet i alla fall. Men samtidigt de här som kommer att bli... Det är ju i ett klimat där det finns ett antal människor som kommer att bli otroligt frustrerade över att allting i hela världen som de trodde var fel då. Det är ju sådär. Det är viktigt att eh, tänka på det här nu ordentligt. Och eh, när man ser sånt här då som att ny forskning visar så stressas älgar av jakt. Mm. Svenska älgarna stressar så mycket. Ja, i ljuset av att vi ska ha förintelseläger i Stockholm. Här uppe säger man? Museum. Ja. Lägg ner Nobelverksamheten och de har väl lokaler för det där kan man väl tycka då. När Aftonbladet är tvungna att skriva en mer eller mindre positiv artikel om Donald Trump, då vet vi att det är så sådär jävla mycket kvar. Helt enkelt, det har vänt i den delen. Och när de så att säga Sputnik i Balkan eller i Ryssland då som skriver om de här lägrena, förintelselägren som har funnits under Balkankriget. Samtidigt som då det här förintelsemuseet ska ligga i Stockholm. Då kan man ju säga så här, ja, det måste ju någon kunna berätta om i alla fall. Och för någon samtida i de här sammanhangen, det var ju i alla fall Investor. Med i alla sammanhangen här. Men det kanske är en slump. Det kan det ju vara naturligtvis, men det kan lika gärna vara något annat. Och ja, vi tror väl att det går inte så bra för ABB till exempel. Och i Sydafrika går det inget bra och vi kan vara helt säkra på att Old Mutual kommer upp i det sammanhanget. Vi vet att vår statsminister har varit i farten i Sydafrika med olika barnhem och fackföreningar och han har sålt jas jasplan dit ner och det är Saab och det är... Ja, och så vidare och så vidare. Helt enkelt. Det är med inte mycket att säga och ABB betalar 104 miljoner dollar till Eskom, alltså en miljard spänn då. Mm. Och eh, det är Stockholmsbyråkratiskt så det förslår nu alltså. Och då börjar vi väl eh, närma oss de här lite surare grejerna och när eh, Talsy Gabbard säger då öppet att eh, Adam Schiff, John Brennan, till exempel då är fiender till amerikanska staten. Och i de eh, svenska medierna så framställs det som att så är inte fallet, alltså eller har gjorts i alla fall. Då kanske man ska tänka att pendeln har vänt ordentligt och till och med fått upp farten sådär. Det är vad det är och det kommer de inte undan. Och någonstans får vi väl tänka oss att det tas upp i Sputnik att, och det finns en tanke bakom det här, att Finland utreder om Bidens ceremonimusik här då, då bröt mot copyright-lagar, alltså upphovsrättsligt. Men vänta nu, vilka var det som upphovsrättsliga sammanhang? Är det några speciella som håller på med det? I Kina finns det en utredning mot Ericsson som handlar om brott, licensbrott och sådär. Och alla andra är tvungna att betala licensavgifter till Ericsson. Den här immaterialrätten, den känns lite grann som... Mm, det är en Stockholmsbyråkratisk historia så det räcker och blir över. Hm, vad konstigt. Ja, ja, men då kan man väl tänka sig så här då, om man tittar lite bakåt på... Det, vad, vad gnäller man om egentligen då, i de här sammanhangen då? Och, ja, som sagt. Man, man behöver inte kunna. Man vet i alla fall det där. materialrätt är ju någonting som ligger. Alltså i alla fall Investor väldigt varmt om hjärtat. Det kan vi vara helt säkra på i det här laget. Och de är ju vana att processa i de här sammanhangen. Och ja, Finlands självständighetsförklaring. Den här Jean Sebelius då som skrev den här. Han, ja, han var... Hans modersmor var svenska och han lärde sig faktiskt också finska genom att gå i i skola. Visst, okay. Finlands självständighetsförklaring antogs av Finlands landtag den 6 december 1917. I den förklarades Finland vara en självständig nationalstat. Republiken... Finland då alltså. Ja, Finland hade... Lytto under rysk överhöghet som stor i Finland. Detta datum blev Finlands nationaldag, självständighetsdagen. Jaha, och vilka var det som låg bakom den ryska revolutionen och bland annat? Mm. Ja, Arvid Lindman var ju intresserad, det har vi ju konstaterat i alla fall. Och han satt i vilka bolag och han satt i för vilket parti. Och så vidare. I all ändlighet helt enkelt. Det här Går tillbaka där till 1905-1907 och så vidare. Och rysk-japanska kriget och det här. Vi känner igen det här. Det var försökt revolution då också. Den här gången när det blev bolsjevikrevolution så... Ja, då bröt sig Finland loss. Men hur det gick med den där självständigheten med Mannerheim och de här grejerna? Hur var det med det egentligen? Ja, och så vidare. Det här är ingenting som man har missat historiskt då. Ifrån... Sputniks sida, helt garanterat, eftersom de skriver exakt som de skriver. Precis de orden som går att mäta in på de här sakerna med rakbladsprecision helt enkelt. Det ska skalpellskärpa. Och ja, när det kommer dit hen så måste finnarna börja tänka efter nu vad de egentligen har hållit på med och vad det är för egentlig, egentlig historia som de har. Och naturligtvis i vanlig ordning alla från olika länder, danskarna skriver till mig så här och säger att ja vi är den dummaste befolkningen. De, de tycker bara, bara, bara om bacon och korv, liksom. det är allt de tänker på här. Liksom. Och öl. Och, och, och ja, i Finland så... <laughs> de finnarna brukar skriva sådana här saker. men jävla tröga befolkningar befolkningen. står de sina jävla gummistövlar. Liksom. De var Nokia då. Och norrmännen vill ju då hävda att det deras, just i deras land är de extra tröga i huvudet. Men det, är bara, det beror bara på att de inte har sett den svenska befolkningen på det sättet riktigt. De vet inte hur illa, illa, illa det är alltså. Jo, det kanske de vet visst, men ja, ni förstår i alla fall. Och, eh, ja. Sverige är ju lite eh, speciellt och när det blir då en internationell nyhet att vi håller på och inte vill så säga, betala till Pfizer längre då är vår guldgrävarspänst vad den är i omvärldens ögon. Det är jättetråkigt att eh, vara svensk och eh, Esekwan videri är vad det är. Det gäller att vara inte förespegla. Mm. Det är någon som har begripit det här på högre nivå. Och ja, precis. Nancy Pelosi ställer in första veckan. Det rör sig jättemycket flygplan och båtar. Militären uttalar sig. Det har aldrig hänt förut och det är liksom... Varför vill de göra det? Vilka signaler? Och det är det här hela tiden, att väga ihop det. Är det en slump att alla de här grejerna kommer på samma gång? Ja, säger Kent Verne. Tack Kent, säger jag. Det kommer att visa sig hur det var. Det finns inget annat. Och ja, är dagens final då. Den som man inte trodde att skulle komma. Det trodde man ju visst men. Ja, ja, nu kom den i alla fall. Så, så det var inte mer med det. Och det är ju som jag skriver i ingressen att man får ju intrycket att de sitter och följer det här och i någon mån så gör de faktiskt det. Det gäller ju att mäta var vi är någonstans. Och Vi kan konstatera så här att ju snabbare vi, eller ju snabbare och bättre vi gör det vi måste göra här, desto snabbare kommer det gå i omvärlden. Det är inte så att vi ligger på träff hela tiden så här utan att det finns en anledning till det. Det är, inte, alltså det är ingen slump, det är helt säkert. Och det här är viktigt att komma ihåg nu alltså. Det är allt ifrån vulkaner och Giuseppe Conti. Vi kan väl säga så här att, eh, som Karl så att i Vesuvio finns så mycket sump. Det kan väl inte bara vara en slump och så vidare. Och det är Erikssons närvaro i Italien. Alltså det går igen nu och nu sitter det ihop. Klabbat i en artikel i Svenska Dagbladet till stora delar. Och det är långt gånget helt enkelt. och Det står alltså att sällan har väl kusinerna Marcus och Va Jakob Wallenberg varit må måltavlor för sån vrede, både Europa och Kina spottar och fräser, som vulkaner. Nu tvingas Wallenbergarna till ett fotarbete runt magman och den skälvande mark marken. Jag menar, det, det, det finns ju inte. Alltså, varför gör man det här? I ljuset av de här militära kinetiska verksamheterna som bedrivs i USA på nätterna, Nancy Pelosis ledighet för kongressen, mediernas utspel om covid-19. Det här sker samtidigt. Är det en slump eller finns det en strategisk planering? Det är hela frågan nu. Inget annat. Och militären markerar sin roll i samhället i USA. Ja, det gör den i och för sig i Sverige också, fast på ett lite annorlunda sätt. Ja, Med det mina vänner, så blev det ganska långt i alla fall då. På det här dygnet som var emellan. Och ja, som sagt, tack för stöd i alla delar. Youtube-kanalen, prenumeranter, fantastiskt! Gå över på Swish och Patreon. Vi är så tacksamma! Och eh, er fördjupning, att ni utvecklas, att ni blir bättre, att ni söker. Det är fantastiskt! Jag behöver knappt gå ut på nätet i någon stor omfattning. Det bara regnar in grejer helt enkelt. Helt otroligt bra! Grejer med kvalitet. Så är det. Det är bara det. Jag behöver bara sätta ihop det nästan, numera. Det. det är en viss skillnad. Det är fantastiskt, ni är världens bästa och det här löser vi. Och tänk på att vi fyller en väldigt, väldigt viktig roll i det här större sammanhanget, eller ur det större perspektivet nu. Tänk på det och tänk på att det är faktiskt hedrande att befinna oss där vi befinner oss och vi måste hjälpa det här landet att få en upplyst och medveten befolkning. Okej, okay, med det säger vi tack för i dag och så ja, får vi se när vi hör senast fredag i alla fall. Men ja, det kan ju dra på som ni själva förstår. Okej, okay, trevlig onsdag!